Gå sån där, hallå. Ursäkta, hallå. Vad fan, spring inte, hej! Hallå där. Är det okej om man bara frågar hur läget är? Bra. Är det bra eller? Ja, det är jättebra. Vad gör ni här då? Äter och åker och ska kolla på youtuberna. Ska ni träffa någon speciell youtuber då? Sam. Okej. Och Jockeboy Jonna. Jag har hört att SampV2 är här också. En jävligt grym youtuber. Vet du om det? Nej. Han och Matte Smurs var det, va? Eller? De tog ska uppträda på scenen sen. Dag och folk, nu är vi inne på Gröna Lund och ja, nu har allting börjat. Vi har käkat frukost och allting. Nu ska jag och Matte och Johan, Bolle och Simon. Vad heter du egentligen? Tobias. Vi ska köra lite radiobilar, värma upp lite med det. Så kommer åka en massa annat kul. Jag har fan testat den där nya skräckgrejen också. Fan vad det man? Skräckhuset? Ja men det är nya. Är det nytt? Ja, de sa ju det. Ja. Ja, jag lyssnade inte. Nej okej, men jag ska få testa det. Det blir skitnice. Men nu blir det radiobilar och klocka i folk, eller? Nej, och bryta. Ja. Men nu kör vi. Nu kör vi. Let's go. Nu kör vi grabbar! Jag kommer! Det här är inte läskigt i alla fall. Nu kommer vi ut! Okej, sådär gott folk. Nu ska vi köra lite intervjuer här på Gröna Lund. Och vi tänkte använda lite kommentarer som ni har ställt mig på Instagram. Och fråga folk. Skitbra. Två kameror här. Wow! Är det okej man frågar en fråga här? Är det okej? Om man har kidnappat en student, har man då tagit studenten? Va? Nej, jag vet inte. Jag vill säga en sak i micken. Vet ni vem Matte Smurs är? Nej. Okay. Matte Smurs och SampV2 ska uppträda på scenen snart. De firar lite så här 100k special. Ja. Mm. Och vi är deras livvakter och eller ja, alltså. Men där kommer vi vara med i YouTube? Ja. Ja. Va? Va? Oj. Ja, yes, väldigt coolt, men ni svarade på frågan. Om man har... Vi vet egentligen inte. Om man har kidnappat en student, har man då tagit studenten? Nej. Nej, det tror inte jag i alla fall. Det tror jag faktiskt. Jag tror också det faktiskt, om jag ska vara ärlig. Så. Jag tänker logiskt. Det låter nästan som det. Ja, kanske. Kanske. Jag har en fråga. Kan jag ta ett konflikt? Ja, visst. Ja, tack. Jag har inte ätit någonting idag. Vi har då träffat de coolaste grabbarna på Gröna Lund. Vad heter du? Ett Noah. Sam. Vad gör ni här? Vi är på Splayday. Splayday. Och åker lite efter pool och så. Vem vill ni träffa idag? Vem? Alltså helst, vilken youtuber? Typ Just Dance, Aita Kung. Okej. Matte Smurs, vad tycker ni om han? Jag är det som där. SampV2 då, vem är han? Vad SampV2. Nej, jag vet inte heller vem det är. Vet du? Vänta. El Chili då? Ja, det vet jag. Han är i närheten här, tror jag. Vad är det roligaste ni har gjort idag då? Vår kompis har vunnit ett stort Malibu-paket. Ja, kom in här. Kom in här. Shit, hur mycket satsade du för att vinna där? 35 kronor. Du har ju gått profit alltså. Shit. Han vet om man gamblar alltså. Hallå. Hallå där. Hej. Vi tänkte ställa lite frågor till er. Ja. Den här grabben har en väldigt specifik fråga. Ja, alltså kan jag få smaka på socker, man? Han har inte ätit på hela dagen. Får jag bara ta liksom? Är det här till dig? Det är lite hemligt projekt där alltså. Vi får inte riktigt säga. Alltså jag får inte säga. Det är en YouTube-film kan jag säga. Tja grabbar. Hej. Har ni letat efter mig då eller? Va? Har ni letat efter mig? Nej. Jag är Samuel. Sampe. Jag är fetchen. Ni är motövnat bra i sommar. Ja, det är 100 000 ungefär. Subbar ni inte på mig? Varför? Hallå, men vi gör ett experiment och ser hur många som vet vem vi är. Ja.
Men ni är hans livvakter. Ni känner inte igen dem eller? Nej. Okej. Gå in och prenumerera på dem på YouTube. De är jävligt bra. Ja. Okej. Ha det bra. Gillar du korv? Ja, jag älskar korv. Alltså, hur mycket? Hur många kan du ha i munnen samtidigt? Hur många kan du ha i munnen? Samtidigt. Ja, jag vet inte. Jo. Det var på hur stora han var. Åh jävla Johan, kör. Det här ska ändå monteras. De har ju fan, de stannade. Va? Stannade för Johan. Stannade bara för Johan. Helt fint. Okej, flygande mattan, då kör vi. Men det är så föremål, stoppa ner dem bara. Men när ni skriver så pass mycket så kommer ni flyga alls iväg. Ja, vad ska du säga, ska du filma? Ja, jag vill filma. Ja. Vi står fram. Vi ska gå spökhuset. Jag, Matte och Johan. Och Johan bara, jag måste gå på toa innan. Så han har inte varit inne i en kvart nu. Så jag tror han är lite rädd. Han är där, han tittar på henne nu. Han är där. Där har vi han, vi väntar på honom 20 minuter. Vi går in ändå. Vi kör. Men det är onödigt. Vill du heller? Ja, vi kan köra. Ja, jag vill det, för jag kommer inte köra om jag inte vill spela in. Okej, jag och Matta har precis kört, eller har gått spökhuset. Var det nice? Ja, det var... Ja, jag tycker det var jättenice. Ja, jag gick toxic. Johan Banga. Skitsamma. Man fick inte filma det inne, så det därför inte blev någonting därifrån. Men det var jävligt läskigt, alltså. De har ju gjort om lite från förra året, tror jag. Men ja, det var kul, fast jävligt läskigt, alltså. Nu ska vi göra något annat kul. Okej, efter mycket om en så hittade vi en... Laddar uttag till Matte. Nej. Kör en trippel. Trippel. Vad fan? Jävla cirkel. Det är bra. Jag måste göra lite lägre va? Det är ju fan bra. Jag är fina på det då. Hej! Hur gott? Ja. Kebab. Mums. Vi tänkte gå ut och dela ut lite yoghurt till folk. Sponsra dem lite, eller? Så jag och Matte och Johan håller på att radera lite videos så han får lite minne. Sen ska vi ut och vara lite schyssta mot folk. Okej, gott folk. Nu ska vi ha en giveaway på lite yoghurt där. Ja, du får på det. Ja, tyvärr. Vi ska göra lite giveaway på lite yoghurt som ni ser. Så vi tar med oss upp så här 2-3 flak. Vi ska gå ut och dela det till lite folk. Som ni ser så har jag ingenting kvar när lådan. Jag hade två kartonger och de ledde. Jag gick ut därifrån och när jag gick typ 5 meter så kom folk fram springande och tog ledigt alla. Så vi hämtar 15. Jag har inga kvar. Vi ska gå in och hämta nya. Nej, jag måste. Nej, lådan kom ut. Oh shit. Hallå, vänta lite nu. Så där många kan inte ta, grabben. Ja, visst. Ja, du kan få hela flaket. Det här heter X-Blaze PP. Vi gick ut igen och vi kunde gå typ 5 meter igen. Sen kom folk och tog... Nej, inte 5 meter. Nej, typ 3 meter. Sen kom folk och tog det igen. Vi gick ut från grinden. Ja, och sen kommer folk och snor. Men jag tog en som jag ska ge till någon väldigt speciell. Så vi ska leta upp en trogen prenumerant och ge. Nej. Vad säger jag egentligen? Du är ju en trogen sub. Han sa precis innan att han har subbat mig 2 år. Du är ju en trogen sub. Sen vad du gör med den där yoghurten, det är ditt. Det bestämmer du. Okej, gott folk. Vi kan hämta en sista. Det här blir verkligen sista. Och nu ska vi ge den till en trogen subscriber. Så, vill du ha en yoghurt? Ja! Vad fan, vad ska jag kasta? Grabb! Hej, jag ska säga nu. Oh my god! Jag har satsat ett nummer. Kolla, alltså blir den? Ja, det är väl typ 1% va? Nej, men vad? Fan! Vad är det för bullshit? Jag och Matte sitter i kärlekstunneln. Vart är du? Visa dig! Där! Vi åker kärlekstunneln och tänkte ta lite en romantisk resa. Man ser det. Båten bara gungade. Nu ser man inte mig, jag vet. Men vi var ställda och ramlade av. Då har vi åkt klart. Tyckte du den var rolig? Det var
inte rolig. Det var det värsta målet. Ja, det var så jävla sent. Det var många dåliga saker, men det var det värsta målet. Åh, nu tog den kort då, jävlar. Det var Jon som har väntat på oss hela tiden. Let's make a run together, I'll be by your side. Before we collide, and if the sky